tanken ska komma fram, men det gör jag inte. Jag är lite tjurig. Jag brukar alltid sitta här nere som jag vänsterpassar med. Det är fruktansvärt jobbigt. Nej, det var ju jättenaturligt. Förra året, jag vet inte hur många som var här, då gjorde jag så här toalettgrej. Då satt en tjej här, jag hade vänsterpassat med henne. Och så sitter hennes gubbe, han var så här livad på kungen då. Och så fort jag kom ner i golvet så bara så. Ja, då är det inte roligt. Fy fasen. Är ni goda ikväll annars? Ni verkar ha rätt gott humör, tycker jag. Kan ni flabba högt? Ja, det var inte så där jättehögt, tycker jag. Kan ni flabba ännu högre? Kan ni flabba riktigt så här tillgjort? Ja, det kunde ni. Det var någon där som gjorde det. Ja. Jag tyckte att jag hade hoppats att det skulle sitta så många här i mitten. För första så hade jag som jag vet inte hur men ja, det är lite pinsamt att säga det, men de väderspände fruktansvärt mycket under föreställningen. Så vi hade hittat Anticimex, och de hade inte så starka med det. Jag vet inte om ni känner av någonting där. Gör ni det? Det är rätt lugnt, va? Anstycken verkar vara rätt så goda, faktiskt. Brukar ni ha mardrömmar? Ja. Det var en utav 5. Ja, det låter ju jättepositivt. Vill jag inte ska gå hem? Brukar ni ha mardrömmar? Det var någon som sa ja. Vad drömmer du då? Gick du ut? Det var någon som sa ja, sen så blev det inte det. Vad drömmer du då? Ja, klockan var 5 år, så det har gått en tid. Vad drömmer du? Ja, det kan man också drömma. På andra sidan tycker jag att det här ser ut som vård, och sådana som drömmer lite så här fula mardrömmar. Om man tittar på de som sitter här på andra bänkrader så ser det ut som på sådana människor som drömmer erotiska drömmar. Ja, sitt kvar för Guds skull! Nej, ni kan inte komma ner här och titta, de säger. Nej, skärp er! Ni får väl ta det i pausen och kolla in hur de ser ut. Ja, det är sanslöst. Själv så brukar jag ha fruktansvärda mardrömmar, det är sant. Jag är sådana människor så jag skulle hellre vilja drömma så här riktigt härliga drömmar. Som till exempel att, vad ska vi ta? Att Lars-Gunnar Björklund ringer på en söndagsmorgon för att pigga upp med en sån här riktig lottovinst. Ja, hallå? Ja, det är det. Jajamensan. Va? Är sant? Nej, men det är inte klokt. Nej, men säg att det inte är sant. Hallå? Va? Ja, men då är det ju bara så himla tråkigt, va? Då visar det sig att då finns det en Mikael Claesson i Jönköping också. Och då stämmer det så inte på den där sista slutsiffran i riktnumret. Vi har ju 035 så har vi 036. Va? Då fattas ju bara att gudstjänsten är ställt in i Sankt Nikolaj också på söndagsmorgon. Härförleden så drömde jag att jag skulle gifta mig, vet ni. Med Ann Wibble. Jo, vi skulle precis gå in i kyrkan, vet ni. När hon lutar sig fram och viskar att hon tar mig för pengarna. Tyvärr kan jag inte säga detsamma, för du har ju ställt in alla dina pengar, alla fallskärmsavtal. Och väl framme vid altaret, vet ni, då vänder sig prästen mot oss. Carl Brynet. Ja, då fick jag ju även då armsvitt ju. Okej, för att Ann Wibble, hon håller ju hårt i kronan, men hon behöver ju inte trycka ner sin egen bröllopskrona över huvudet. Så till den milda gången att hela huvudet vidnade. Men det blir ju ingen blodcirkulation, det är ju jätteviktigt om man ska fungera på ett normalt sätt. Men å andra sidan är det ju klart för sådana debet- och krediträknar som har så verkar hon ha dålig blodcirkulation ända ut i fingerspetsen. Nåväl, fan kommer Carl Bildt och frågar mig om jag har tagit denna förtjusande dam till hustru. Nej, så då. Då vet jag, då lutar hon sig än en gång och viskar. Vill man inte bli nedtaxerad med 50%? Eller upptaxerad med 50%? Du, säger jag, du har redan nedtaxerat mig till existensminimum. Och så säger Carl Bildt än en gång, vill du ta denna förtjusande dam till hustru att vi kan västa precis som ormen i Edens lust? Och jag blev lite irriterad där så sa, nej, har du svårt för att fatta? Okej, man kan inte säga så till en statsminister, men i drömmen kan man ju säga det. Okej, jag sa, har du svårt för att fatta? Jag hinner inte stå här, jag ska med bussen. Och vet du vad som händer då? Bakom mig så hör jag ett vrålskratt som dånar förbi som ett par, vad ska jag säga, som ett par lågsniffande jasblad med styrsystemet i funktion. Jag vände mig illa kvickt då. Vad gör ni här?
Ja, vi har precis lämnat av våra uniformryttare för Karl Ove Frankes ämbetsskål. Ja, ni kan ju sitta i kyrkan i de här kalsongerna. Ja, vi protesterar. Protestera mot vad då? Vi kan inte ha dussintals av herrar med kalsongviftande, tablettarna och fettvalsen efter bröstbråk och kolla in på damerna! Ja, vi protesterar mot lokaltrafiken. Då vet ni, då tog Carl Bildt fram en sån jättemegafon och skrek Svebus heter det! Svebus heter det! Och från Ågelet, där skrek Bert Karlsson att lägga inte i det där, herr statsminister. Och han gapflammade och så vräkte sig över denna kyrkåren och så sjöng han Smoke is your eyes i farsen och han sjöng falskt. Det var ju så det sved i ögonen. Och det är klart, det är ju vana vid. Och antagligen så tror jag så att han syftade på Wibble när hon låg gråtandes över Allan Larssons knä. Och så vet ni det med så blir det poff och så var han helt kallsvettig. Och så tänker man, ja men alla de här svaren, vad hittar jag dem? Ja, men gifte jag mig till slut i alla fall. Och vad sa Allan Larsson till Wibble när hon grät? Och hade Bert fler franska tongångar från Ågeläktaren? Och varför, en sak som jag undrar, varför satt drottning Silvia och Ingvar Carlsson på högra sidoskjulen och kysstes? Jag skulle kunna säga som Lill-Babs, vem tar vem? Nu får jag flera. Tycker ni inte också att verkligheten är som en dröm? Jag tog faktiskt med mig Expressen, den är daterad torsdagen den 30 september. Och titta på denna bilden. Här är en liten flicka, hon är född den 6 juli. Ser ni längst bak där? Här står att hon är skyldig staten 123 431 kronor. Nej, klart, ni är ju inte lika intelligent som jag. Men då tänker jag så här. Sicka kötta hur är de med på banken? Nej, men de har inte gjort en kreditupplysning på henne. Hon har ju säkert inte ens kommit i någon taxi till banken. Hon har säkert åkt barnvagn. Och då tycker jag att det här är ju sanslöst. Och så kommer då nästa fundering. Tänker jag så här. Alla vi som sitter, de där trevliga musikerna, de som sköter ljuset och ljudet och de som tog emot era kläder och jag själv. Vi kan väl låtsas att vi är 500 här ikväll. Det är så här skröt rätt mycket där. 100. Vi här tillsammans, det är ju sanslöst, vi är skyldiga staten 61 715 515 kronor. Kan du betala, Johanna? Kan ni? Tack ska ni ha.